att uppmärksamma The Street och hans fantastiska konst. Jag hoppas att ni har tittat på den ordentligt. För er som inte har hunnit prata någonting med The Street så kan jag berätta att han kommer från Uganda där han driver en studio sin konst. Och nu är han ute på en turné här runt om i Europa. Han ska till flera länder. Och målet med den här utställningsturnén det är att han ska samla in pengar för att kunna betala för 6 stycken barn för att gå i skolan i Uganda under det här året. Så det tycker jag är en fantastisk grej som han gör. Och man kan ju stötta honom genom att, ja, ni kan ju prata med honom och fråga efter oss. Men om inte annat så kan ni köpa hans konst. Ett barn i skolan, ett år i en billig skola har jag fått veta. Det kostar ungefär 5000 kronor, vilket är ungefär en månadshyra i en etta här i Göteborg. Så det kan vi ta och fundera lite grann på. Och så hoppas jag att han får ihop ordentligt med pengar så att det kan bli ännu fler än 60 barn. Nästa låt har ingenting med det här att göra överhuvudtaget. Så det är inte alls särskilt smidig övergång. Men nästa låt heter något så opassande som Welcome to Hell. Jag levde hela livet efter regler och ideal. Jag slösade bort varenda sekund, men det var mitt eget val. För jag ville komma till himmelen, vara en ängel i det blå. Så jag följde varenda riktlinje och lag, men jag kom till helvetet ändå. Jobbade i skärken på Ica där jag slet precis hela dagen. Och sen stod jag vid spisen, ja det kan ni väl förstå. Jag tog hand om min familj men jag kom till helvetet. Jag hade rödrutiga gardiner, jag hade hund, jag hade katt. Jag betalade mina räkningar, jag betalade min skatt. Och jag följde varenda partidebatt för att veta vad jag skulle rösta på. Jag la min röst i varenda val men jag kom. Sexuell. Så när jag tog så möttes jag av ett stort fält.